Så, nu har Mona fått tillbaka sin MCPX efter lagning. Den syns ju inte ens på bild. Jag får nog justera gyro kanske lite grann. Det var liten. Det var en liten plutt liksom. Vad tyst det var. Ja. Jag flyger jättebra. Ja, nu snäll. Kolla om du kan hovra lite framför oss, så kan jag försöka ta en bild på den. Jag försöker få tillbaka honom. Han är lite snabb. Jaha. Jag ska se han. Ja. Väldigt känslig. Tack. Ställa ner djur och slita sådär. Vad kul. Jesus Christ, vad kallt det var med fingrarna. Ja, jag känner det. Jag märkte också när jag började filma. Sen tänkte jag, shit, man ska ju flyga också. Ja. Ja. Just det är eventuellt bosen, tror jag, 1 februari. Ja. Och nästa helg är det i Avesta. Mm. Där kan ni flyga i vardagsrummet. Ja. Men fy vad kickar det. Kom tillbaka. Han låter sådär, är det stjärtråd alltså? Ja, det är det nog. Nej, kom tillbaka, nu känner jag inte mina fingrar heller. Jag sätter ner dig där. Ja. The huge machine! Dun, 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 dun.